Idag har vi, jag har fått testa att dyka med torrdräkt för första gången i hela mitt liv. Och det var i Gårda brandstations pool som är, det var lite som att vara i yttre rymden. Dels svävar man runt där under vattnet och är viktlös, eller förhoppningsvis viktlös. Jag blev inte riktigt viktlös. Och sen så är det är poolen, liksom man är i den här fyrkanten av aluminium. Det kändes som att vara i rymden. Det här är Jason Timbuktu Diakité. Och vi har som sagt badat idag. Kan vi visa poolen där? Nu ser det väldigt stilla och fint ut. Och sikten var hyfsat bra. Sikten var fantastisk. Det är det som är bra med att dyka i en pool. Det är där allt sånt kan kontrolleras. Och vi gör en liten grej här nu för Panda Planet. Hej Panda Planet förresten. Tjena. Jason, varför börjar du dyka? Jag var på semester på Koh Tao i Thailand med min familj. Och jag visste inte det, men det var massa dykare där på den ön. Så frågade någon om vi ville ta dyksätt. Så tänkte jag, ja, varför inte? Och efter... Och första dagen som vi skulle ta cert så fick vi dyka i havet bara på 3 meters djup. Men jag tyckte det var så fantastiskt att jag kände att det var liksom jäkligt roligt. Och så dök jag väl en 7 eller 8 gånger då på den semestern. Och sen så bestämde jag mig för att komma tillbaka ett år senare till samma ställe. Och då tog jag mitt andra cert också på Koh Tao. Så nu är du? Nu är jag, vad man säger, advanced open water tror jag det heter. Så jag får dyka ner till 30 meter. Coolt. Jag tycker det är världens roligaste grej att dyka. Ja. Jag håller fortfarande på att lära mig. Jag har kanske dykt 55 gånger. Men, så därför vi dök med torrdräkt idag. Mm. Och han var faktiskt grym. Ni kommer få se det sen. Jag vet inte, jag flöt upp lite så här eller så sjönk jag till botten. Det är det som dyklingens hemlighet är, att man ska hitta den perfekta viktlösheten. Så att man bara kan sväva fram som Joakim gjorde. Eller som Jason gjorde när han oavsiktligt simmade baklänges. Jag tycker det är kanon. Men när du, på dina, för du uppenbarligen eller förstår att du har rest en hel del. Mm, och när du har rest har du också dykt nu då, eller hur? Mm. Har du sett, det är klart att du har sett en massa fantastiska saker, men har du sett en massa andra saker som man kanske börjat tänka på rent från ett miljöperspektiv? Ja, så dels har vi ju sett när jag dykt har vi ju sett korallrev som är söndersprängda för att man har dynamitfiskat det. Och det är väldigt sorgligt. Man ser liksom, man kommer simmande längs ett rev som är jättefärggrant och massa fiskar och levande korall. Och sen så helt plötsligt är det bara dött. Vi var i Tanzania nu sist och då kunde man se så här svarta hål bland den döda korallen. Och då var det den platsen där dynamiten hade, där liksom själva dynamiten hade exploderat. Mm. Och sen såg man då 5 meter runt det så bara all korallen sönderslagen. Och så inga fiskar just där. Och sen så har man ju sett en del skräp, plast och plastpåsar och mycket glasflaskor och sådär. Mm. Men om man går tillbaka till korallerna där, kan de återhämta sig? Eller? Koraller kan återhämta sig, men det tar... Alltså för att det ska, om du har dynamitfiskat på ett ställe, jag har för mig att de sa att det tog 50 år för att växa tillbaka. För att bli som, alltså, som ett stort hälsosamt, så som det var innan man sprängde det. Det kanske man inte tänker på heller, men korallerna runt om i världen producerar syre för oss så att vi kan andas. Då kan man faktiskt säga att nästan lite mer än vartannat andetag vi tar kommer från havet. Just det, ja. Nu har man ju märkt också att sen håller det på att bli varmare på land, vilket är att havet också håller på att bli varmare. Och då kan inte korallen heller överleva på vissa ställen. Så då bleks korallen och sen så man både fiskar på korallen och sen så bleks korallen. Och, ja, det är många
det är många hot mot havet. Och havet är en sån fantastisk plats. Jag känner att jag upptäckte genom att dyka. Men jag kan bli orolig att mina barn inte kommer få... Jag har inga barn, men när jag får barn. Mm. Att de inte kommer kunna ha samma upplevelser som jag har haft i havet. För att då kanske det är väldigt mycket av det som inte finns kvar. Men vad ska man göra? Vad ska man göra då med det här med... Du säger att du har sett spår efter dynamitfiske och du har sett massa sopor skräp, som skräp och som flyttar. Vad ska man göra? Ja, framförallt ska man ju prata om det med så många som möjligt och berätta för folk om vad man har sett och vad man vet och så vidare. Till exempel säga till i affären att man inte tycker att de ska sälja jätteräkor. Eller på restauranger där man käkar. Om de har jätteräkor på menyn, att man säger att man... Eller hajfenor. Eller hajfenor. Hajfensoppa. Ja, om man ser hajfenor på menyn, då tycker jag man ska gå från restaurangen och säga att där, vi kommer säga till alla vi känner att inte komma hit så länge ni har det här. För det är verkligen... Ni bidrar till slakten av världens hajar och de behöver vi. Jätteräkor är jag inte sådär, så att jag hade gått från restaurang, men jag hade sagt till dem att era kunder hade nog uppskattat om ni inte använde er av jätteräkor. Och sådär. Så det finns vissa grejer man kan göra, men framförallt läsa och ta reda på, informera sig om hur står det till med havet. Bara här i Sverige så har vi ju liksom både Östersjön och Kattegat har ju sina, de haven som omger oss har ju sina problem. Så att det är inte bara i främmande länder på andra sidan jorden som problemen finns, utan problemen med havet finns överallt och de finns precis hos oss också. Ja, jag brukar också säga att det är ju, haven har en massa olika namn, men det är ju ett och samma hav. Ja, det är havet helt enkelt. Som vi älskar. Jason, ja. Tack. Tack.